Mållös efter den första halvleken på Råsunda. Straffmissen kanske. Stuart Baxter, när ni hade straff förra gången så satte Nebojša Novaković där mot Halmstad. Varför valde du en ny straffskjut nu? Jag valde ingenting. Varför gick Gustafsson fram och slog straff? Det får du fråga honom efter matchen, men vi har en andra halvlek. Det är en fråga måste jag ställa upp sidan, det är oväsentligen. Men du menar att det är inte du som har bestämt straff? Nej. Det är det inte. Nej. Det är ju killarna upp själva alltså. Det har, nej, inte på vanlig vis, men det, den gången gick det så. Det var en slump att det blev han alltså, helt enkelt. Ursäkta, men ska vi diskutera den här straffsituationen? Har jag nog någonting annat att snacka om? Ja, nej, men jag bara undrar. Ja. AIK-tränaren Baxter irriterad och Hasse Berg utbytt redan i halvtid. Skadeskjuten och groggy efter det där.